Ska vi nog sätta? Det sätter vi. Ja, jag tror på dig då. Jajamän. Ja, jättebra. Jag med. Det känns bra. Ja. Okej. Okay. Ja. Jag tror att detta är något jag kan. Fast ett bröd bakas som hemma, men i lite större format. Kom, kom här. Kom. Kom, titta här. Se det här. Ja. Här kommer brödet. Ja. Det är det här brödet som livnär 1000 personer om dagen. Säkert fler. Det är det som vi bakar. Det här ni bakar. Det här är grunden till allt. Det är inte så svårt. Det ska vi nog sätta. Det ja, jag tror på dig Lotta. Ja, ta lite. Sådär bara. Fatses bröd bakas som hemma, men i lite större format. Gott, färskt och naturligt. Perfekt, jättebra. Du ser vad jag jobbar med. Du ser, Sofia. Jag vet, jag förstår. Det är renlever. Jag förstår. Men du ser vilken inlevelse det blir. Du förstår. Men det här är mitt jobb. Vi stoppar inte händerna i mjölet. Det här är mitt jobb. Det här är mitt jobb. Men nu får vi stänga det där mjölet. Ja, okej. Okay. Ja.